Alltså okay. De där granaterna. Please. Ja, jag tänker sitta här, ja. Ta en paus, ja. Tack. Åh! Oh! Nu vet ni! Nej, jag missade! Edvin, nu måste du ta det här. Du måste ta det här, Edvin. Vingosse, vingosse! Yay! Wee! Morfar igenom stängs. Bara säga. Ja. Hörs. Man kanske ska spara, vad heter det? Vad som hände i slutet liksom. Med hela världen spånade jag. Åh, herregud. Sen hade jag faktiskt... Åh, Tesla kom här på. Här händer grejer. Jag menar där händer grejer. Ja, happy precis. End. Där. Ja, men det där var ju lätt. Ja, då vinner vi nu då. Ja, nu kör vi. Det känns som att de blir svårare att träffa när de är elade. Eller som att de typ får någon slags... Att de blir skumma att träffa. Som att de dodgar bättre. Ja, oh, medic. Nice. Ja, det är nice att ha medic alltså. Ska bara springa på lås och dörren här då. Men vad fan? I och för sig. Jag fattar inte ens vad det var som gjorde att du kunde träffa mig där. Du sprang förbi mig då. Jag sprang först. Nej, jag sprang först. Jag typ, om jag springer upp här, ja. BAM! I och för sig. Ja, ja. Ni behöver väl ändå ingen tech den här banan? Nej. Nej, det kan jag ha försökt utan mig, men... Jaha, man behövde alltså inte det. Nej. Men självmord är ju ett bra sätt att gå på. Jaha. Alltså självmordskulter är ju asroliga. Men. Det där var farligt. Ska vi rusha upp nu eller? Ja, kör. Go. Vi fastnade dig. In! Vad händer? Nej, så går de på mig! Sjukt smidigt där. Inte ens nära, du, fan. Du har inte hellådor fortfarande, eller? Nej. Nej. Han kör Tesla-coilen som är svår att träffa. Men... Jaha, just det. Jag stod ju för fan bakom dig. Hur? Ja, nu vart jag nackskottad också. Det som gick så bra första gången. Vad ställ dig i minen här, snälla liksom. Jag står safe här igen. Inget kan någonsin, inget dumt kan någonsin hända dig där. Ja. Men.
Healplocks. Healplocks. Men hur? Jag står ju fan där och slår på honom och så kommer du bara Healplocks! Healplocks! Och typ springer runt mig, backar och skjuter mig i ryggen. Nu får du ju lugnare. Ja, men vi kan inte ta det på två ändå. Nej, jag vet. Kan du sluta skjuta mig i ryggen? Kan du sluta rygga mig? Jag stod ju fan still. Ja, eller hur? Ja, okej, okay, så pass still man kan göra en combat mot zombies eller mot utomjordingar. Det är lugnande då det här, flytta på det. Ja, där kan du ju heala också då. Alltså, vad fan. Tror ni inte på det här, du? Ja, det har många stått kvar också, säger jag. Typ 9 eller något. Ja, de resterande 5 magasinen har ju tömt i våra ryggar, så att det är ja. Ja, nu kommer saker här. Jag sa här hela dagen ju. Ja. XP. Ja, för det vinner vi på. Alltså gud. Kan du inte bara bli svärmad av attack? Oh, nej. Kan han komma hit? Ah. Allvarligt. Så. Så jävla krossad. I och för sig. Okej. Ditt försvar börjar ta slut. Nej. Då har du 4 kvar, ja. Men jag gillar att de bara sprängs en och en också. Så att jag... Ja. Nej! Oj. Åh nej, åh nej. Den slog ner på mig. Jag kommer inga. Jag tar med den här. Spräng mig inte, tack. Men... Oh! Nej! Oh! Det kom lite många där faktiskt. Ja, lite då. En medic! Hörru, vi weldar. Well done. Då vinner vi nu då, Deg. Ja. Finns något så värde här? Ja, det finns... Man kan self-heala med en sån där. Ja, i och för sig. Nej! Ja. Vi kan kajta ut honom så tar vi trapphissen och så åker vi ner. Ja. Dags att springa nu då. Hejdå. Lel. Hejdå. Men han hoppar ner efter oss, det vore lite sämst. Det vore jävligt roligt. Ska jag sätta den här typ här kanske? Ja. Oj. Kan vi stå här bakom skyddet? Kylskyddet. Jag ska försöka stå och snipera ner de här som är här. Det kan jag missa det där.
Hur mycket ammo har den kvar? Hur mycket som helst. Eller vilken då? Menar du min turret? Ja. 160. Ja. Nu blir den ledsen. Är den slut? Men okej. Okay. Åh, jag var nära att jag sköt där. Ja, men... Nej. Jag tänkte på att det kan finnas grejer här inne nu. Oj då. Men! Jag fick ju inte attackera någonting. Jag försökte slå sönder dem där. Åh, blöt! Okej, vart ska jag nu då? Det ska höger. Det ska bara rätt över på andra sidan rummet. Men du, det är... Ja, släng miner, du har ju mycket miner som helst. Ja, men... Okej. Åh! Så det var nära var att vi vann förra gången. Oh my god! Yes! Next level unlock, Flamer. Där fick vi Flamer. Okej. Okay. Det där var ju kul. Fan... I want snacks, man. Ska du ha snacks? Nej. Oj, oj, oj. Tryck inte igång. Jag var nära att jag gjorde det. Nu är jag redo. Åh! Oh. Oh. Den här banan lever asrolig. Ja. Det här är sämst. Fast det gick ganska bra när vi körde den sist. Mm. Jag får till att inte... Ja, nu kom det lite skit här. Nu så. Åh! Ja, men rimligt! Ah! Varför va? Öppna dörren. Gilla mig! Vi får typ försöka... Oj, det var lite otur att den där killen var där. Ja. Oj, nu råkade jag byta vapen. Ja, vi får springa in då, Greger. Åh nej, range-äcklarna. Fortsätter du grilla på mig? Nej, man har ju brandsläckare också. Jaha, ja, just det. Ja. Men jag sätter upp den här... Nu vet inte jag, vart ska jag sätta upp den någonstans? Typ här. Har du miner? Ja. Ja, du har satt upp det. Oh shit att han har miner. Nu kör jag. Jesus Christ. Nej. Så det är det klart, jag. Här då? Ja. Jag kan göra så här och så kan jag öppna dörren. Nej, det kan jag inte. Jo, jag kan unwielda den så får den där skjuta. Nej, jag fick ett skott i ryggen. Av deg säkert. Nej, nej. Inte den här gången. Jaha, det behövdes fler. Hopp. Ja, men det var lite synd att vi fick den där äckeljuda sen i början. Ja,
Typ här. Där inne var Naked Judas. Ja. Vem? Hila mig, William. Vad fan har du gjort för någonting? Jag har blivit påhoppad av ett par stycken AIDS-barn. Oj, oj. Nu öppnar jag den här dörren. Nej, ska välda igen den här. Yes. That was my plan. Eat this! Ja, oh. In i huset då. Okej! Okay. Kom igen! Go! Nej! Okej, okay. Okay, där rök alla våra kamerorna typ. Det är lugnt, slå dem! Jag healar! Vänta! Nej, inte andra ingången! Nej! Det där vill jag... Bara, ös ner dem. Åh, oh, nice. Nice. Åh... Vi är så fett körda. Nej då, det är bra träning. Ja, de kan skjuta genom fönstret, de jävla äcklarna. Nej! De kommer in någonstans ifrån! Åh! Oh, nej! Oh. Okej. Okay. Oh, jag med! Vad fan är vi, Terran på Char, eller? Ja. Oh. Face. De var så många så jag trodde det var en stor. Men det var typ 8 parasiter i en klubb. Ja. Rusha så att det är så mycket som spånar. Men! Fitt! Helv! Oh. Okej. Okay. Ser du den där stolpen där? Det är världens sämsta stolpe. Ja men... Ja, men här är lönt att fortsätta, eller? Nej. Nej, vet du vad? Nu ska jag också vara mygel. Ja, men då vinner vi nu då. Vänta. Så. Du tycker fortfarande ljuset som följer efter en dag i näst 4. Vad är det för stolpe då? De är så störiga när de har någon effekt på sig. Om de är typ inte frysta för att röra dem sig inte. Men om de är vanliga, eller inte vanliga heller, utan när de är typ Tesla-kollade eller brinner. För då får de så konstigt rörelsemönster. Det är svårt att träffa dem. Det var kanske den sämsta omgången hittills. Här uppe står en sån här. Ja, det kan han på göra. Men fitt i helvete! Oh! Grillad. Kan du släcka mig? Nej. Rätt genom huvudet. Men hur länge ska jag brinna? Det finns ju inget syfte att fortsätta om en av oss blir stekt innan man gått igenom dörren. Det är så här.
Än så länge är det rätt lugnt. Ja, täcker ni med, slänger upp mine där eller ska jag slänga turreten? Ja, du behöver inte slänga turreten. Ja, då kör jag lite snabbt nu. Ah, vart det heals? Oj. Klart. Då kan vi fortsätta, men ja, det är lite grej där. Slänger du minen när dörren går sönder och deg? Ja. Ah, jävlar, jävlar, jävlar. Ah, hjälp. Ah, shit. Gilla mig. Den byter mål när ni hoppar över varandra. Jaha, taskigt. Jag tycker det är asjobbigt. Jag har ingen ammo, så nu är det bara hits för mig. Vad finns det på kartan då? Finns det någonting här borta? Vi ska väl bara uppåt. Jo, men jag tänkte om det fanns någonting här. Nej, det fanns inte. Men jag har fastnat! Jag har massa skott kvar. Jag har ju min sentry gun också. Hur? Va? Hur då? Det där var inte ens rimligt heller. Nej. Du satt där och han stod här och då dog han, okej. Okay. Bra skit. Hur fan kan den där... Du, jag har den här, ja. Ja, nej just det. Det är det här då. Ja. Jag tänkte att den där sentry gunnen tog lång tid, men ja, då är det ju för att... Men det var ett jävla... ...skjuta. Man behöver inte ens vara kvar heller. Nej, man kan springa fri. Ja, då är det man ska göra, bis. Ja, det var mycket HP vi gosse. Vart fan ska vi längre upp? Ja, ska längst upp, sen ska vi gå den här mörka gången, så vi kommer ju dö. Nej, är du? Ja, det här kommer bli kul. Kom nu då. Ska vi bara kuta förbi eller? Nej. Nej, det går typ inte. Men jag slog den ju. Ser du inte min näve? Ja, vinst! Spräng. Kom och spräng. Jag har säkert skada i mörkret. I och för sig måste du ändå vänta på den här skiten också. Går det jävla eller? Ska jag skjuta Tim bara igen? Nej. Där sköt de en tunna mitt ibland oss. Jajamän. Vilka jävla bygel. Oj, oj, oj. Där kan det vara dödligt. Ja, vi börjar gå uppåt nu. Ja. Täck mig då. Ta dörren där.
Men kan jag få stänga den idag? Ja, har man inte wielder så får man ju inte springa in hit då. In the house. Nej. I don't think that's any permanent damage. Det var sjukt nice att två vindicators. Kan tänka mig det. Kör du två vindicators nu? Fast jag undrar om det spelar någon roll. Nej, jag har nog samma mag till båda. Delar dem? Kanske. Sådana, fast nej. Det borde ju vara sist. Fast det är inte så dåligt heller, för jag kan fortfarande... Ja, istället för att ladda om, bara skifta. Kan man hoppa ut genom fönstret här? Ja, det där hade jag glömt bort. Jag har inte mines nu, så nu får ni komma hit och hjälpa till. Man kan skjuta här, titta igenom. Ah, ja, ah, hjälp, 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 William. Ah! Ah! Urrampo! Urrampo! Ja, nej, jag har samma mag. Det var lite tråkigt. Men jag slipper fortfarande ladda om. Ja, men nu är vi hela gänget här uppe ju. Ja. Det är bara att trycka på knappen, va? Ja. Ja. Vad hände där? Vadå? Vänta, ska vi ta ammo, eller? Ja, gärna. Jag har inga mag. Ja, okej. Okay. Jag har mer, om ni vill ha. Nej, det räcker. Det räcker. Ja, nu ska vi bara trycka på Greger här, och sen springer vi. Ja, jajamän. Klicka. Ja, nu kommer det AIDS här. Spring! Ja, han ska väl skjuta oss under. Nu. Det var när jag sköt på dig, Dög. Nu kan jag behöva ammo dock. Ja, jag... Och den jagar ju efter oss. Så, nu är det öppet. Oh. Ja, men här är den. Ah! Nej! Heala mig, tack. Safety. Ja, han kommer bakom oss. Aha, vi får väl springa vidare efter den här. Nu, spring, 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 spring. Ah! Ah. Ah, det kommer till. Ah! No! Jag ska slänga en ammo grej borta i slutet. Ah, skjut dem. Ammo. Eller Ja, ah, det gick ju för sig jävligt bra fram till så där, men nu behöver ni inte ha den mer. Döda, döda dem eller överlev. Döda dem, överlev snarare. Ni behöver inte mig längre. Nej! Men det du visste. Du bara, nu behöver inte dig. Spräng mig i ansiktet. Nej, men det var inte meningen. Så tänkte jag bara, jag ska slänga ut ammo här, ja. Lall. Akta bakom. Ah! Good job. Now get across. In där bara så vinner vi. Men gitta då för helvete. Det är XP. Alltså dör du, då hatar jag livet. Ja, tack. Ja, nu ska du sticka William i ryggen. Oj oj oj.
Ja, nu fick man massor med XP. Ja. Jag gjorde över 100 plus friendly fire damage. Jag fick inga extra XP där.